allihopa. Det är så många som har bett mig att pussa på Marvel och Freja för er. Så här ska ni få. Marvel, kan jag få en puss? Vi pussar på allihopa. Puss. Kom med, puss. Och så får jag få en puss. Oh. Där har ni era pussar från allihopa. Ja.